underliv. Nej. Knä. Vad är det här, Rita? Ben. Knä. Ben. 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 Gren. Rasmus. Väck. Nej. Vad är det för något? Men vad har det med ormen att göra? Orm. Det är ett sammansatt ord. Nej, först. Knäorm. Nej, inte knäorm. Knäsvag. Nej. Det är ett sammansatt ord som kan vara något erotiskt. Nej. Kom igen nu då. Nej. Lårkaka. Ja, du tur med det. Det är för hopplöst alltså. Det är för hopplöst. Det är ju jättebra då. Byxorm, ja. Byxorm. Förstås. Byxorm. Han pekar ju på det. Knäna hela tiden. Ja, nu igen. Knäorm. Jag tyckte det gick... Jag vet inte hur erotiskt det var. Byxorm kan man vara lite erotisk. Knäorm är ännu mer erotiskt. Här är Teddarnas tredje gång. Hjälp er att gissa det. Så 0-0-0-0. Jättedroppe. Musse Pig. Nej, kul. Alltså... Jaha. Jätte, säga, jättebra. Jag vet vad det är, men jag förstår inte. Det är väldigt mirå. Bladlös. Träd. Fukt. Träd. Ja, alltså, fukt. Mjäll! Jag blåser av där. Det här var helt obegripligt alltså. Jag kan inte förstå det. Vad var du försökte rita? Ja, det var faktiskt en kula där. Men det är också en rundring. Jag vet inte. Påse är väldigt svårt att rita. För det är ju mer kulpåse. Kulpåse? Ja, kulpåse var det. Ja, det var väldigt roligt. Det är väldigt erotiskt. Ja. Det kan vara. Okej, okay, nu får ni skärpa lite igen. Ja, men hur fan ritar man en kulpåse? Nu får ni skärpa. Men vad är ställningen? 0-0-0-0. Nej. Okej, Jean-Pierre. Ja. Kom igen nu då. Okej, kom igen nu då. Spela med. Jag jobbar ju som ett djur här. Möt mig halvvägs. Den här kan du. Baklänges då. Okej. Baklänges, sa han. Okej, baklänges. Flöjt. Flöjt. Ja. Flöjta. Flöjt. Flöjtpåse. Flöjtpåse. Flöjt. Nej, påse. Nej, men vad är det här med dig? Ja, det är ju en väg där. Det är en väg och så är det en katt och så är det flöjt, flöjtkatt. Hö, flöjt, hö. Flöjt, högt. Det är jättebra ritat. Flöjt, korv. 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 Korv, flöjt. Korv. Flöjt, fint. Nej. Nej, jag tror jag. Flöjt, påse, nej, korv. Flöjt, alltså hur kan du inte rita? Flöjtare. Nej, men fan. Kött. Kor, alltså köttflöjt. Kött! Det måste ju ha rött där. Nej, men det är kött. Grön kött. Kött. Okej, okay, vi måste förnyta oss till färgerna med det här. Camilla? Mm. Ja, nu är det här. Den här måste ni klara, annars tycker jag att det är katastrofalt. Men alltså... Här ska vi plocka in spriten. Men det är inte erotiskt det. Ja, det här är... Kom igen nu. Måla är erotiskt. Det här är Fick pingis. Ja, du vet! Du vet! Vad bra du ryttar. Åh, jävlar. Vilken otrolig grej. Det är klart det fick pingis. Oj, vad schysst. Poäng efter Jean-Pierre. Med CK, fick pingis. Ja. Och ett till Camilla. Okej, okay, David. Ja. Är ditt ord? Ja. Ett. Åh, herregud. Åh! Det här är ju liksom... Gubbsjuka. Det är två sammansatta ord igen. Det är ganska svårt. Ja, ah, duktig du är. Gubbflicka. Flickgubbe, nej. Gubbar och... Grupp. Gubbsjuka, nej. Jag har sagt. Nej. Frek. Alla är någonting. Nej. Mamma, pappa, barn. Familj. Pappa, barn. Mamma, alltså... Familj. Sambado, familj. Ja, familj. Det? Jag sa familjelycka. Ja! Då kommer vi igång på slutkampen här. Teddarnas Ted tog familjelycka. Poäng till David som ritade så fint också. Ställningen är 1-1-1-1-1. Va? 1-1-1-1-1. Jag vet inte hur många ett är, men alla har ett poäng i alla fall. Sista frågan, Ted. Jag ska ta en trevlig här. Ja.
dig. Varsågod. Lolololo. Oj. Det var konstigt. Det har aldrig talat så. Gitarr. Kanon. Gitarr. Gitarr. Banjo. Elgitarr. Vad sa du, David? Gitarr, banjo. Gura, handgura. Harpo. Nej. Nej. Handtrall. Handspel. Banjo är en av dem. Banjo. Banjo är ett av dem. Handbanjo. Nej. Banjofingra. Banjotumme. Banjoled. Alltså. Jag är ledsen. Ja, det var svårt. Jag har aldrig hört talas. Vad är det för någonting egentligen? Va? Jag vet inte heller. Jag hittade det i någon bok. Skinnbanjo, vad fan är det? Jag vet inte. Ja, men du hittar på sådana här konstiga ord som ingen... Det är ett sammansatt ord som några på redaktionen tycker kan vara erotiskt. Ja. Jag är helt oskyldig. Okay. Skinnbanjo. Ja. Ställning 1-1-1-1, vi är framme i final. Det är dags för Micke Syd att rycka in. Micke Syd, du ska få rita ett ord. Den som först tar det här ordet kommer att vinna det fina priset. Det kan verka oskyldigt först, men det finns någonting erotiskt i det. Nej, det står i vägen! Andra vägen! Flagga, vägskäl, vägar, hand. Nej, vad är det där? Det är alltså... Vägmärke, nej. Ja, hjälp till. Hjälp till. Bil, ratt, muffen, rattmuff. Jag sa rattmuff. Ja, men det är fel. Det är fel. Det är inte så svårt. Ratt. Ratta. Rattar.